textil. Det har vi inte sorterat ut förut. Nu ska vi göra det nu. Det kan vara allt möjligt. Det kan ju vara sånt här naturligtvis. Mössa är textil. Jeans, skjortor, kjolar, blusar, allt sånt där. Det ska vi sortera ut och ändra göra nya textil eller också återbruka. Vet ni det?